I en värld där nästan ingen får gå ut känns det ibland lite konstigt att vi i Sverige faktiskt får det. Folkhälsomyndigheten säger en sak, men vad säger svenskarna? Vi gick ut på nätet och frågade. Ser du oss andra? Jag har ingenting. Du trycker på den lilla kameragrejen. Är du där? Hallå! Hej! Är det någon av er som har ett bra tips på hur man inte ska bli smittad? Jag håller med på samma ställe. Linda, är du med? Jag hörde inte frågan. Vilka tror du smittar mest i samhället? Det är väl de här som har åkt skidor i Italien. Förr var det stöveltramp, nu är vi rädda för pjäxtramp. Okej, så vi har kört den här Fuck, Marry, Kill förut. Känner du till den? Mm. Vi har gjort om den lite grann, coronanpassat. Då är det så här. Jag har ingen bild. Sitta i karantän med, smitta ner eller döda? Döda. Vi har Anders Tegnell, Elisabeth Höglund och vi har Wong Kass. Vem är han? Det är en rapp och en strumpa i symbios. Instinktivt döda bara. Du vill döda honom, men absolut. Du börjar alltså i den änden. Smitta Tegnell. Tror du att Tegnell vill bli smittad? Alltså att han då har liksom tolkningsföreträde när det gäller corona. Precis, nu är det som att han är en sexolog som är oskuld nästan. Karantän på Elisabeth Höglund. Henne vill du sitta i karantän med. Kul. Det känns som att alla här är jättevana vid att ha den här typen av sammanträden via länk. Det är ingen som känns levande. Ja, det här med smittspridning verkar vi ha koll på. Det vi behöver lära oss mer om det är att jobba via länk.